Idag ska vi testa semlor. Varför då? Därför att det är gott, därför att det är viktigt för ekonomin. Ja, varför är det viktigt för ekonomin? Dels är semlorna bageriernas livboj. Det här drar in jättemycket pengar till svenska småföretagare i vårt avlånga land. Sen tycker jag att det är en rolig konjunkturindikator, en bra inflationsmätare. Jaha. Ska vi börja med att testa? Äta först, snacka siffror sen. Om du fick gissa här, vilken tror du är billigast? Billigast tror jag absolut inte den här Östermalmssemlan i internationell toppklass. Inte heller den sämre Östermalmssemlan. Croissant extra specialgrej brukar vara dyrare. Jag tror snabbköpssemlan är billigast. Ja, det är faktiskt croissantsemlan. Aha. Ja, Otroligt. jag vet. Vilken vill vi börja med? Ska vi börja med en östermalmare? Man ska alltid börja med den godaste. För när du äter många semlor på ett test så har du en sjunkande marginalnytta. Då kör vi då. Ja, vi kör. Ja. Vi gör så här. Vi börjar med en halv. Så tar vi en halv efteråt. Det blir... Så, För att styra. Skål Okej, då. Skål. Jättegod. De har slutat med citrussmak på mandelmassan. Hade de några år. Semlor är väldigt klassiska och konservativa. Men genom att göra en liten twist så kan det sticka ut och få lite uppmärksamhet och bli årets bästa semla. Som det här bageriet har blivit. Nu är vi halvvägs igenom. Jättegott. Säg det. Jättegott. Den här kostar ju ändå 62 kronor. Tycker du att den är värd det? Jag tycker det är beklagligt att semlor har blivit så dyra. Innerstadssemlor kostar 62 spänn ofta idag. Nordeas semmelprisindex visar på en uppgång på 2,9%, lite mer än inflationen. Jag tror att många inte tycker att det spelar så stor roll. Man köper några semlor om året och de kostar 58 eller 62, kanske är det samma. Men det visar ändå på att prisökningarna fortsätter i samhället. Och jag tycker att det är olyckligt att det sker ett år när många hushåll fortfarande kämpar med lite. Ja, om man då tänker på så här, 2020 kostade den 45. Om man fortsätter så här i 5 år till, då kostar den ju på så ännu mer. Det är klart, men alltså, om 10 år så är den uppe i 100 kronor. Det konstiga är i år att vetepriserna och mjölkpriserna har inte gått upp utan ner. Så att råvarorna för semlor, vad man tar för mandel, så har det ju lägre pristryck än tidigare. Så de borde ju faktiskt vara kanske till och med billigare än förut. Men det är de inte. Tur att de är så goda. Men för att goda semlor har inget pris. Den här får ju mycket semlor för pengarna å andra sidan. Kostar väl 62, va? Eller? Ja, 62. Så det är samma pris på den och den. Volym, kvalitet. Ja, skål. Skål. Mycket mandelmassa. Väldigt klassisk mandelmassa här. Det här är ju en semla som på mammas och pappas tid. Finmald. Inga knapriga stora nötbitar som är på modet numera. Men jag tycker det är lite godare med den. Det tycker de flesta i din demografi. Men kanske Östermalmspubliken på Karlaplan tycker om den här. Eller alla som är yngre än 75 kanske tycker om den semlan framför den. Det här är för oldisarna på Östermalm. Ja, och vilken tycker du är bäst av de två? Den här tveklöst. Däremot är det en kulturbärande institution som bakar semlor och liksom, som har skapat mycket av hypen runt semlor som vi lever i idag. Så de har gjort mycket för svenska semlor, men semlorna som bakas idag håller inte måttet. Går vi in på de billigare semlorna? Livet är för kort för att äta billiga semlor. Så vi ska inte äta dem? Nej, vi äter bara de här är goda. Nej, nu hugger jag in på en sån här. Gör du? Du ska inte äta? Om jag inte måste. Jo, du måste. Vad kostar den här då? Den kostar 17,5 kronor och jag tycker att det speglas i det. Jag tycker inte den är god. Och väldigt mycket sötma för pengarna. Ja, den var inte god. Jag sa ju det. Sa det. Ja, nej, det är... Du skulle prompt äta semlan fast det inte var någon god. Ja, men man vill ju testa fransmännens grej. Eller man äter den här då? Ja, skål. Här är grädden nästan som smör. Väldigt tjockvispad. Ja, den ska hålla länge för att den ska stå i matbutiken säkert flera dagar. Och det här skulle du kunna ha kanske ett skyddsrum om det var ett kärnvapenkrig och du behövde semlor. Hur mycket betyder semmelsäsongen för de som säljer semlor? Det är semlor? helt avgörande. Fettisdagen kan vara dagen liksom, som räddar ett bageri från att komma förlust till att vända till lönsamhet. Det är särskilt viktigt idag. Vi hade några svåra år. Dels inflationsår, dels pandemiår där folk inte åt så mycket semlor. Sen hade vi prisökningar där många drogs med höga hyror. Men folk jobbade hemma så åt man inte semlor på jobbet. Så nu är semmelmaskinen i full gång och det är väldigt bra för svenska småföretag och bagerier som
ser konkursfrekvensen minska något. Så det är ganska goda tider för våra bagerier och det är väldigt glädjande. Men det är viktigt att vi fortsätter att göra en insats för dem och äta semlor. Men vet du vad jag har märkt? Ska man äta hetvägg, alltså semla med varm mjölk, då funkar såna här semlor skitbra. För de håller lite bättre. Såna här semlor vill man ju inte slösa på varm mjölk. Jo, det vill man. Jag tycker man köper alltid 3-4 stycken så att man har till ungarna eller om det kommer någon kompis. Och dagen efter, om de står och blir gamla, då kan man rädda dem en hetvägg. Så att det är liksom ett andra liv, ett återuppväckande. Men även en lyxsemla? Absolut. Okej. Ja. Jag vet inte, jag hade nog köpt såna här för hetvägg. Och sen så hade jag ätit dem där som de är. Ja, men i Sverige äter vi kanske 40-50 miljoner köpta semlor varje år. 40-50 miljoner semlor? Men vi är ju 10 miljoner människor. Ja, men ska man trycka 5 semlor var? Ja, jag trycker 50. Under själva fettisdagen så konsumeras mellan 6 och 9 miljoner semlor. Då äter vi en semla var. Det är helt sjukt. Det är jättegott. Ja, men det är jättemycket semlor. Det är ju inte mycket kvar av det här slagfältet. Men vilken är bäst? Det här är ju en toppsemla, internationell mästarklass. Kreativ, innovativ, vacker. Det här är en museisemla som vi tycker om av historiska skäl. Men den är inte så god, den är inte världsutpris. Snabbköpssemlor. Något för den med pressad plånbok kanske. Och här är inte snabbköp utan det är liksom butiken på hörnet-kedjan. Den kanske vi kan hoppa över. Ja, den tror jag faktiskt vi skippar. Det ser ut som Gabbe. Alltså jag vill nog inte äta mer semlor.